När jag och Eleanor åker ut med husbilen så tar vi med oss vårt tvillingkort som vi har till Boxer-abonnemanget i hemmet. Så när vi är ute så använder vi oss av marksända tv-nätet. Och med det så finns det då fördel att du kan ha med dina favoritkanaler då, du har hemma i Boxer. Alla tv-apparater nu för tiden har en inbyggd digital tv-box. För att kunna använda den här så behöver man ha den här CA-modulen då. Och CA står för Conditional Access, där vi kan använda vårt programkort då med de kanalerna som jag har i hemmet. Så där får vi bara in det programkortet i tv-modulen, CA-modulen. Och nu är det precis som i hemmet. Sök in kanalerna och du har de kanalerna du betalar för i hemmet via Boxer. Jag tycker det är smidigt att ta med sig bara kortet. Så har du med dig alla dina kanaler. Glöm inte att prenumerera på vår kanal. Jag kommer kontinuerligt, som jag sagt tidigare, att leverera lite nya videos, lite nya saker som jag pysslar med och dela med mig av min kunskap till er. Ha det gott, ta hand om er, hej på er!